Så där, då har vi en väljarundersökning där ett parti får 3,6% av rösterna. Felmarginalen i just den här undersökningen är 0,5 procentenheter. Är det då statistiskt säkerställt att partiet ligger under 4% spärren som gäller för att komma in i riksdagen? Det vi gör då är att vi tittar på det här resultatet, 3,6%. Och så sen så lägger vi på den här felmarginalen som är 0,5 procentenheter. Och då får jag 4,1%. Så det, även om att man gjort den här väljarundersökningen och att det här partiet fått 3,6% av rösterna i undersökningen, om felmarginalen är 0,5 procentenheter, så kan det verkliga resultatet då, de verkliga sympatierna kan vara 4,1%, och då kommer partiet med. Det kan också vara så att man har överskattat det här stödet. Så vi har 3,6% minus den här felmarginalen, 0,5%, så blir det 3,1%. Så väljarstödet kan variera från 3,1 procentenheter till 4,1 procentenheter. Så svar nej. Det är inte statistiskt säkerställt att partiet ligger utanför, eller under kan vi skriva, det är så man brukar säga, under 4% spärren. Sådär. Då skriver så här att andelen röster ligger i intervallet 3,1% till 4,1%. Så där. Så det finns alltså en möjlighet att de verkligen ligger över 4%. Och det här är ju någonting som man brukar prata om i alla valundersökningar. Man brukar prata om partiet si eller partiet så. Om man säger att ökningen är statistiskt säkerställd eller ökningen är inte statistiskt säkerställd, om man har den, och likadant när det är minskningen är inte statistiskt säkerställd eller så är minskningen statistiskt säkerställd. Så det är någonting att hålla ögonen eller öronen öppna för när man tittar på TV eller om man läser i tidningarna.